Hej och välkomna till Middagsfrid. Vet du hur man ser skillnad på en persiljerot och en palsternacka? Här har jag en persiljerot och här har jag en palsternacka. Persiljeroten, den har liksom en bulle längst upp och sen smalnar ganska kraftigt av. Medan palsternackan ser ut så här. Det vill säga att den smalnar också av men inte lika kraftigt. Det vill säga lite mer rakt. Sen kan man också titta på rotfästena. Där rotfästet på palsternackan är lätt nedsjunket i rotfrukten. Medan det på persiljeroten är precis tvärtom, det vill säga att den är något upphöjd ur persiljeroten. Vi ses igen nästa vecka.